Kikki Danielssons nya bilder får alla att undra, vad har hon gjort med ansiktet? Kikki Danielsson chockar sina följare med ett nytt ansikte. Kikki Danielsson vann först våra hjärtan som musiker, med låtar som Dag efter dag och Bra vibrationer. Sedan blev personen bakom sångarna minst lika uppmärksammad, kanske framförallt på kvällstidningarnas löpsedlar. Kikki Danielssons ansikte förändrat, här är förklaringen. Kikki har alltid varit öppen med att hon gillar att vara rolig. Humorn är alltid närvarande, i allt hon gör. På scen är inte den högsta lyckan att få applåder. Att locka fram ett skratt är dubbelt så roligt eftersom det är dubbelt så svårt, har Kikki sagt i en intervju med Svenska Dagbladet. Även om jag mobbades i skolan kunde jag få dem att skratta. Jag spelade clown, det var väl ett skydd. Och det är den filosofin Kikki har utgått från på sitt konto videotjänsten TikTok, det är uppenbart. 71-åringen har nämligen fullkomligt snöat in på att göra klipp där hon testar olika filtereffekter. Vi får se hennes ansikte i en massa olika skepnader, allt ackompanjerat av Kikkis glada skratt. Just nu är TikTok den huvudsakliga kanalen för alla som vill konsumera Kikki i någon form. I november och december i fjol ska körde hon en julshow med refreshments runt om i landet. I dagsläget finns ingen ny turné inplanerad. Kikki Danielsson, inget man kan göra något åt. Så vi får nöja oss med TikTok och hennes statusuppdateringar på Facebook. Suck, så här känns det ibland, att man åker bara runt, år efter år, men kommer aldrig riktigt fram. Plötsligt står man där och tycker att man slängt bort 20 år av sitt liv, och att nu börjar det bli lite ont om tid. Jag tror, att vi alla får liknande tankar ibland, men att ångra och gräma sig, är aldrig sunt. Det som har hänt och ingenting man kan göra något åt. Det kan leda till bitterhet, och det är ingen sund känsla. Nej, det gäller att krama ur och försöka njuta av det liv vi har kvar, innan vi får tacka för kaffet och dra dit pepparn växer, eller hur de blir, skriver Kikki.